bara köra mitt på vägen. Ja. Tio. Fem. Fyra. Tre. Två. Ett. Kör 250. Grön. Vänster två. H5 50. H4 plus 80. V4, H4 och V2 plus 50. H2 plus 50. V3 öppnar knyper upp 50. V3 omgående H3. Grön 50. V5 över grön 50. H3. V5. H5 40. Kort H3. V5 lång 50. Grön håll höger 120. H3 plus. Och V3 plus lång, omgående H2, 30. V4 minus 40. H4 öppnar lång över krön, 120. V4, H5, nyper 4 minus över krön, 50. Vad sa du? Rygg 4 minus? Ja, över krön här. H4 halvlång upp. V4 plus. X lång 70. H4 minus över krön 50. H4 minus över krön här 50. V4 minus över krön 50. Varning. H5 över krön 10. Vänster 1. Jo, vänster 1. V5, 50. V5 upp. Sen H4, 50. H4, lång, X lång, 40. V4 plus lång. Bra. Vad tungt det gick. Ja.